Marika, det är så här va. Spana in Babsan. Jag lär dig allt om HBT och allt som ingen hetero vet. Om slager, After Dark och Alcazar. Du lär dig strax varenda grej som bara är det minsta gay. Om bara du hos mig vill stanna kvar. Vart än du än tittar, vart än du än går, ser du bögar och flator och rosa hår. Yes! Och det ska bli till vår mission att ge varenda transperson att följa oss genom stad och land och på höga klackar få skrida fram. Se om Marika! Nej, inga höga klackar! Om du med mig vill bara stanna kvar. Lär mig allt om HBT och allt som ingen hetero vet. Om Grindr, Kajsa B och Anja P. Ja, alla vi som har ett hem tillsammans under regnbågen. Jag tror att vi blir fler och fler och fler. Om Jonas och Mark och Eva och Eva. Och hur man bäst raggar i en mörklagd park. Och vill du träffa Plator och bästa klass, gå till Moxie i det vackra stads. Och vill du sen få häcken full, gå till King Kong för att få dig ett knall. Ja, det räcker! Oj, oj, oj! Jaha, var det för mycket? Ja, det var för mycket. Ja, men det gör väl ingen, bara du vill följa med. Du lär mig allt om HBT och allt som ingen hetero vet. Om Caitlyn, After Dark och Alcazar. Lär dig strax varenda grej som bara är det minsta grej. Om bara du hos mig vill stanna kvar. Vart än du än tittar, vart än du än går, ser ni bögar och flator och rosa hår. Ja, det ska bli till vår vision att få varenda transperson att följa oss genom stad och land och på höga klackar vi skrider fram. Ja men Marika, jag tycker du är bra för att vara första gången. Bara du hänger med här då. Är du klar? Ja då. Yes! Thank you.